Hej och välkomna. Idag är det tisdag den 22 mars 2024. Och det känns som att det finns lite ljusning här i årstiderna. Det känns som att det är vår i luften. Det känns som första vårdagen. Månen är nästan full igen. Jag såg i morse, tidigt i morse, en fågel. Jag har lärt mig skilja på kråkor och havsörnar. Det kan vara lite svårt faktiskt. Men det kan jag i alla fall nu. Så det var ingen kråka. Den såg exakt ut som en havsörn. Lite mindre. Men den var svart. Eller mörkt, mörkt brun. Vad kan det vara? För märklig fågel. Är du kanske ornitolog? Eller fågelintresserad? Skriv i kommentaren vad du tror att det kan vara för fågel. Om du ser det här på X eller på Facebook så kan du skicka en bild på fågeln också. Nu har vi faktiskt såna här hägringar i stenöknen. En oas. Förr i tiden så, eller kanske jag fortfarande, så gick det såna här timmertransporter här. Jag tror det är något annat. Det är till fartyg här. Vad kan det vara för fartyg, tror ni? Skriv i kommentaren. En till positiv nyhet som är några dagar gammal, men det är att Socialstyrelsen eller Läkemedelsverket ska tillåta receptfritt den här Naloxon, tror jag den heter. Det är en medicin som man kan ta om man har tagit en överdos av opioider. Det är det som opioidmissbrukare dör av. Att de får andningstillstånd. Och inte får något syre till hjärtat. Men det här Naloxan då åtgärdar det och neutraliserar opioiderna i kroppen så att man inte dör. Och varför inte den har varit receptfri tidigare, det kan man ju fråga sig, men det är väl väldigt positivt tycker jag. Och varför gör de det just nu? En teori jag har, det är att tullen beslagtar så mycket narkotika. Nu kommer det vackra fåglar här. Kungen
Kungen beslagtar så mycket narkotika. Tullverket beslagtar så mycket narkotika och kanske så vet vi ju att Afghanistan har helt, enligt media i alla fall, verkar det som att de har helt upphört med vallmoodling. Och då kan jag tänka mig att missbrukare vänder sig till kemiska opioider, kemiskt heroin. Och att det är mycket starkare. Så att när de här heroinisterna då, eller vad de kan vara, det finns väl inte så många som i Tintin, va? Som, vad heter det när man röker opium? Det är väl inte så vanligt idag. Jag hade faktiskt en kompis som gjorde det i Asien någonstans. Han var där med sin familj, en fransman. Och han gick in på sånt där opiumställe. Ett sånt som ni har sett i amerikanska filmer. Så la han sig på en matta där. Och sen så gick det 4 dagar och hans familj hade efterlyst honom. Och han trodde att han bara hade varit några timmar. Men det gick bra i alla fall. Men om det inte hade varit bra, då kanske naloxan hade varit någonting som hade varit skillnaden mellan liv och död. Men då tänker jag att missbrukare då går över till de här kemiska preparaten som är mycket svårare att dosera förmodligen. Och kanske 10-100-tals gånger starkare än det naturliga. Och att det är därför som Socialstyrelsen måste, eller inte Socialstyrelsen, Socialmyndigheten jobbar väl forskning på. Det ser ut som att det ligger något. Och glider där i havet, men jag tror inte att det gör det. En annan väldigt positiv nyhet som jag nåddes av idag, det är att att iTunes är stämd av amerikanska staten, justitiedepartementet. Eller inte iTunes, hela Apple, för att de har en sån monopolliknande position på marknaden. Det är helt fantastiska nyheter. Jag tänker också på Spotify där, att det har avslöjats att att det är falska låtskrivare som lägger upp sina alster på spellistor för en lägre royalty. Och att det förstör branschen för andra artister. För att det känns som att det är ingen skillnad på Spotify och Apple. Det känns som att det
eller Spotify och iTunes, det känns som att det bara är olika skinn på samma kropp. Jag menar, skulle de inte ha tänkt så att om de har fixat ett register över all jordens musik, skulle de fixa ett till register då när det är såklart att det är samma filer? Nu ser jag vad hägringen är för någonting. Det är Åland. Först ser ni ett fartyg här. Vi kan få skärpa på det. Där. Först ser vi ett fartyg. Då kan ni också jämföra bilden som jag tog i början av det här avsnittet, när jag stod några meter närmare havets yta. Så ser ni att vi ser mer av fartyget här nu när jag står kanske 10 meter över havet. Men här ser ni. Det här är en hägring av Åland, Signingsskär. Vi ser alltså över jordens kurvatur, fast upp och ner. Här är en fruktansvärda vindkraftsparken. Ordförande Persson, jag ringde till Erik Fichtelius idag för att fråga honom om lite saker som jag undrar över dokumentären. Han svarar inte. Jag lämnade ett meddelande så han kanske återkopplar. Men jag tänkte på det här. När Göran Persson berättar 2001 när de är i Vita huset och han samarbetar med SVT. Han vet vilken fråga som SVT ska ställa. Jag tyckte det lät som att det var Stefan Åsbrings röst, och det var det. För jag mejlade honom och frågade om det var vanligt att SVT brukade samarbeta med regeringen. Men då svarade Stefan Åsbrink att han inte ens visste att han skulle få ställa en fråga. Det var Göran Persson, tror jag, som pekade på Stefan Åsbrink. Men Stefan Åsbrink sa att de hade diskuterat på redaktionen innan vilka frågor de skulle ställa. Det är nog vår i luften. Jag får byta jacka till nästa avsnitt. Den här jackan får glasögonen att imma igen. Men vad säger de om SVT? Att public service samarbetar med makten, med regeringen, när de frågar ut en amerikansk president i Vita huset. Vem är det egentligen som bestämmer då? Är det George Bush som
bestämmer? Eller är det Göran Persson? Eller är det kanske samma person bakom både Göran Persson, SVT och George Bush junior? Han som fick göras till åtlöje framför en skolklass. Sitta och läsa hemläxan medan planen flög in i 9/11. Lesson 60 on page 153. De ringde upp mig från SVT idag. Jag mejlade ju en fråga om det här sekretessavtalet eller uppgör sekretessförbindelser, tror jag. Så den här elektriken fick skriva på, han sa ju till mig för 2 till 2,5 år sedan, sa han till mig. Men det ringde någon från den där avdelningen som absolut inte var jurist. Hon sa först att det var deras avtal, men sen så, vi kan lyssna på det samtalet. Martin? Hej Martin, Ulrika från Sveriges Television. Hej. Hej, jag har fått något mejl här som jag inte riktigt förstår. Tänkte du kunde uppdatera mig. Okej. Okay. Om någon sekretessförbindelse. Ja, just det. Och då har det kommit en jättegammal sådan. Jag förstår inte hela grejen liksom. För jag jobbar ju på verksamhetsservice fastighet. Vem är det som har gett dig uppdraget? Eller vad ska du ha underleverantörer till någonting? Eller? Jag förstod inte. Nej, jag ville bara... Så jag kan hjälpa dig vidare. Som jag skrev där, att jag ville bara... Om ni kunde verifiera om det var ett äkta dokument utfärdat av er. Som ni använde för 2,5 år sedan. Ja, du menar så bara? Ja. Ja, den där har vi ju haft. Ja. Det var det din fråga var. Ja, jag tyckte den var ganska så här... Den hänvisar till grundlagen, alltså yttrandefrihetsgrundlagen. Jaha, okej. Okay. Jag bara såg att det var gamla loggar. Den här verkar vara jättegammal. Och, men då är det så, om en hantverkare ska komma in på SVT och byta en glödlampa, så ska de ha tystnads sekretessförbindelse i 10 år. Står det 10 år på den här? Det tror jag inte den gör på den nya. Nej. Jag har inte sett något om 10 år. Och jag förstår inte varför SVT ska skydda andra företags intressen. Jag tänker det här är nog inte en diskussion för mig. Nej, okej. Okay. För jag sitter absolut inte på den leveln, utan jag bara ser att det är gamla loggor på det här, jättegammalt. Liksom, så att... Ja, men det ser ut som att det var något ni använde för 2,5 år sedan då, i alla fall. Så... Ja, mer skulle jag tro. Ja, okej. Okay. För vi har haft en ny SVT-logga, jag vet inte hur länge. Nej. Ja, det kan ju vara att det... Nästan 10 år, förstår du? Det kanske halkar efter i sådana där dokument. Nej, det tror jag inte, utan de ändrar vi så de är korrekta. Men jag tror på 10 år, som jag jobbar på SVT, så har det inte varit den där loggan. Nej, okej. Okay. Ja, men det tror jag. Men jag vet inte vad jag kan hänvisa dig. Du får nästan ringa via växeln om du vill diskutera den här. Som du har fått tag i på något sätt. Ja, precis. Och du hade massa frågor om det här med 10 år och varför leverantörer och så vidare. Om de ska förbinda sig och så. Det är liksom... Nej, precis. Jag försökte ju ringa Joakim Dahlberg, men han var sjukskriven. Så... Ja, och det är min chef. Ja, okej. Okay. Och han håller ju inte i de här... Det är inte han som utformar de här, så att säga. Nej. Men är det en speciell avdelning? Det är säkerhetsavdelningen som gör de här. Ja, okej. Okay. Men jag kan ringa växeln och prova med dem där. Jag provar den vägen där, så får du säkert svar på dina frågor. För jag är helt novis där vad som har bestämts och de regler och lagar och allt det här. Det du behöver veta. Ja, nej, men jag... Nej, men jag har i princip fått svar. Jag ville bara veta om det var bekräftat äktheten, att det inte var någon som hade förfalskat. Det kan ju inte göra till 100%, men i våra loggor så att säga, sen innebär den börden som står i den, det vet ju inte jag om den är sann. Nej, jag har ju aldrig sett det här originaldokumentet. Jag ser bara att det är gamla loggor, därför är den gammal. Om den är äkta. Det är det jag säger.
Jaha, men okej. Okay. Så att du ser bara att loggarna är korrekta? Nej, att det är en gammal logga på SVT. Ja, okej, okay, så du kan inte bekräfta att det här... Nej, det kan jag inte göra. Att den har funnits. Nej, det kan jag inte. Nej. Och det är säkerhetsavdelningen som utformar de här från början. Ja. Och inte fastighet och verksamhetsservice. Men jag provar att få tag på dem. Så ställ frågan till säkerhetsavdelningen istället. Ja, tack så mycket. Ja, lycka till. Tack. Okay. Ja, jag tycker då att vi kan utgå från att det verkligen är ett SVT-avtal. Jag bad honom dubbelkolla Christer, den här elektrikern. Han hade skrivit på det 2020. Men arbetet började först 2022. Så då har han sekretess. Förpliktelse mot SVT att det är en yppande förbud kanske fram till 2030. Jag vet inte vad det var nu, om han bytte glödlampor och toalettskåp, eller det kanske var något mer avancerat. Men det här med Apple känns ju otroligt positivt. Men visst, det kan ju samtidigt bara vara spel för gallerier, men... Ericsson dömdes ju skyldiga i IS-affären, så det verkar ju vara något lite annorlunda som sker i de här rättegångarna. Kanske kan vi hoppas på att samma sak sker i rättegången mot Lundin och Carl Bildt. Man måste i alla fall hoppas på att det är någon positiv världslig förändring. Såg ni den där fågeln? Jag såg den inte tyvärr. Den var vacker. Jag hade inte så mycket mer att säga. Tack för att ni tittade och tack alla som stöttar kanalen på Swish och PayPal. Ha det bra. Hej då.